Hej, jag heter Kevin och är handläggare på Försäkringskassan. För att få ersättning när du deltar i ett program hos Arbetsförmedlingen behöver du sköta ditt arbetssökande och följa den plan och de överenskommelser som finns. Om du missköter dig eller förlänger din tid i arbetslöshet kan Arbetsförmedlingen besluta att du förlorar rätten till ersättning i en eller flera dagar. Exempel på saker som gör att du riskerar att bli utan ersättning kan vara att du inte lämnar in aktivitetsrapport i tid, inte deltar på planerade möten och aktiviteter utan giltig anledning, inte anmält frånvaro till Arbetsförmedlingen, inte aktivt söker jobb, tackar nej till jobb eller utbildning som du blivit uppmanad att söka. Om du missköter dig upprepande gånger ökar antalet dagar du blir utan ersättning. Första gången får du en varning. Andra gången blir du utan ersättning i en dag. Tredje gången blir du utan ersättning i fem dagar. Fjärde gången blir du utan ersättning i tio dagar. Varje gång efter det blir du utan ersättning i 45 dagar. Arbetsförmedlingen kan alltså besluta att du inte har rätt att få ersättning under ett visst antal dagar. När du sen ansöker om ersättning tittar Försäkringskassan på Arbetsförmedlingens beslut och bestämmer vilka dagar du inte ska få ersättning för. Om du har frågor om varför du inte får ersättning ska du kontakta Arbetsförmedlingen. Om du har frågor om vilka dagar du inte får betalt för ska du kontakta Försäkringskassan. När du fått ett beslut från Arbetsförmedlingen om att du inte har rätt till ersättning under ett visst antal dagar är det viktigt att du fortsätter att ansöka om ersättning som vanligt. För varje dag du ansöker och normalt sett skulle ha fått ersättning drar Försäkringskassan av en dag från de dagar du förlorat rätten till ersättning. Om du inte skickar in ansökningar kan inte vi räkna av några dagar och då kan du bli utan ersättning under en längre period än nödvändigt. Försäkringskassan kan räkna av max fem dagar per vecka. Om du har fått ett beslut från Arbetsförmedlingen om att du inte har rätt till ersättning i 45 dagar blir du därför utan ersättning i minst två månader. Om du haft ersättning på samma nivå som din arbetslöshetsersättning kan den sänkas till 223 kronor om du blir av med rätten till ersättning i 45 dagar. I så fall behöver du arbeta igen för att uppfylla ett nytt arbetsvillkor innan din ersättning kan baseras på din arbetslöshetsersättning igen. Du måste skicka in en särskild blankett till a-kassa för att få detta prövat. Blanketten finns på Arbetsförmedlingens webbplats. Om du tycker att beslutet om att stänga av dig från ersättning är fel kan du begära omprövning av Arbetsförmedlingens beslut. Det gör du på det sätt som beskrivs i ditt beslut från Arbetsförmedlingen. Om Arbetsförmedlingen ändrar sitt beslut så får Försäkringskassan information om det och utreder om du ska få ersättning utifrån det som du har ansökt om tidigare. Du behöver inte ansöka om ersättning på nytt.